så att måste vara en otrolig skön känsla. Ja, det är klart. Och vi kommer in i ännu en högre viktklass. Det är damerna 69 kilo. Och vi har ett returmöte från årets förra SM-final, där Malena Hede från Morgongåva mötte Marianne Ahlborg från Vänersborg. Marianne gick säkert ur den striden och tog SM-guld. 2016 så var det Malena Hede som tog guld. Så att det är två guldmedaljörer här, forna, som ska ha ett returmöte och göra upp om vem är boss i 69 kilo i Sverige. Ja. Yeah. Och Malena Hede trävas utav Kermit Fredriksson, som har tränat två generationer skott. Fick precis en guldmedaljör i Kevin Boom, som i ringen bredvid där tog sitt första junior SM-guld. Så att, eller ungdoms-SM-guld, förlåt. Så att mycket rutin i den hörnan. Marianne Ahlborg coachas ut av Alnes Omerovic. Och han gör det bra. Han är väldigt bra. Han har ju hanterat Marianne sen hon tog och bytte klubb under april 2017. Så att de verkar ha ett väldigt fint samarbete. Vi väntar på en sista domare. Vi får du igång den här matchen. Och Marianne har ju en offensiv stil. Och Malena Hede börjar väldigt fort. Vi har väldigt snabba händer den här matchen. Hon är ju väldigt duktig med sin främre hand att kunna ligga och söka in de där långa, långa, långa slagen. Ja. Jobba med främre handen och förbereder tålamod och sen släpper ut den bakre. Fin kontring utav Marianne där. Och Malena Hede är ju väldigt rutinerad. 72 matcher har nu hittills, så har ju, som vi sa, hon blir svensk mästarinna 2016. Hon tog silver då 2017 och så har hon två brons från SM sen tidigare. Hon har ju faktiskt tagit hem Golden Girl två gånger och även tagit hem Queen's Cup och hunnit med sex landskamper hittills. Ja. Och hon är ju en av de där typen av boxare som hon kan möta vem som helst. Hon kom in och med två dagars varsel fick förfrågan om att boxas nordiska mästerskapen 2017. Inga problem. Kom till Danmark. Vann inte, men gav den framtida vinnaren i den turneringen väldans bra match. Ja, men det är bra inställning. Ja, vi ser här att det är faktiskt Malena som styr och håller pressen, trots att hon är den längre boxaren, men håller pressen fint med främre handen och följer upp med bakre. De här tjejerna hade ju en riktigt hård match förra året också, och det är som att de inte har lagt av, det bara fortsätter. Ja. Men jag tycker att Malena har väldigt bra tryck i denna första rond. Ja, det är bra, bra utav Malena att fortsätta hålla det här trycket och jobba med fint med främre handen. Och ändå kan följa upp de raka slagen och kliver in på kroppen. Det är ju en rutinerad motståndare i även Marianne Ahlborg, som hon har ju 56 matcher, eller 57 i, har hon från innan sen dess. Och hon har gjort lite landskamper nu också, tagit Golden Girl här 2015, 2016 och 2018 senast hon guld. Hon har tagit Hilleröd Box Cup 2014, 2016, SM-guldet förra året 2017 då. Hon tog ju brons på Balkan Tournament både 2017 och 2018 och representerar landslaget på EM nu 2018. Hon är
väldigt högt ansedd idrottare i Trollhättan. Hon blev utsedd till deras årets kvinnliga idrottare 2 år i rad. Så att hon har ju faktiskt slutat med att arbeta och boxa sedan heltid sedan juli. Så att hon är väldans dedikerad. 2-3 pass om dagen är Marianne Ahlborgs rutin. Så att ja, det är fantastisk möjlighet att kunna få träna på det sättet. Ja, absolut. Och vi har ju pratat några gånger, Marianne och jag. Hon kräddar ju väldigt mycket sin omgivning, så att hon har tur som får hjälp. Men hon gör ju otroligt mycket själv. Och väldigt verksam för att komma framåt här i världen. Ja. Vad säger du efter rondet? Rondet, tydlig vinst för Malena Hede. Oj. Slip. Halka omkull lite där, Marianne. Nej, men hon håller ihop boxningen fint, Malena. Bra boxning. Jobbar in sig med raka slag, följer upp och avslutar mot kropp. Marianne har lite svårt här att hamna i distan. Hon låter sig bli pressad och bli nummer 2 i attackerna. Det var så här, förra året när de här två tjejerna möttes, då kom hon ju framåt med en otrolig press, Marianne Ahlborg. Jag tror att i den matchen blev Malena lite chockad. Hon var inte beredd på det tempot. Nej. Men nu är hon beredd. Hon vet vad det handlar om att möta den här tjejen. Ja, och framförallt låter hon inte Marianne komma till attack riktigt. Hon blir störd här hela tiden, Marianne, med jabben. Ja, väldigt bra jobb. Fin uppekatt i kroppen från Malena. Mot huvudet här. Ja, hon har boxats väldigt, väldigt bra, Malena Hede, nu. Om du skulle beskriva Malena Hedes boxning, hur skulle du kategorisera den? Nej, men en boxare som trivs i distansboxning men kan följa upp sina attacker bra. Och kul att se, hon är ändå en lång boxare som ändå kan hålla press, och det tycker jag om. Som inte bara boxar defensivt utan har den här förmågan att kunna styra en match trots att han är den längre boxaren och kanske möter en mer kraftfull boxare. Ja, en fin variation med sin främre hand. Hon slår den rakt in och så slår hon den från sidan bara lite grann och kommer med en liten uppercut lite då och då. Det håller ju givetvis, som du säger, ett störande moment för Marianne Ahlborg. Ja, och hon utnyttjar sin räckvidd väldigt bra. Långa, fina, raka slag. Jag har sett Malena Hede många gånger, men jag har sett att det här är nog en av hennes bästa matcher hittills. Som jag har sett. Jag tycker hon gör det jättebra. Ja, bra. Mycket fin variation. Och vi ser här, även i halvdistans så jobbar hon på. Kontrollerat. Och det var samma igår när vi såg Malena Hede. Hon hade samma fina boxning. Och vi pratade lite här innan. Och då sa hon så här att ja, jag har... Det var länge, hon sa, jag har jagat den där känslan jag hade i den matchen i många år. Och äntligen, ja, efter 72 matcher så har jag hittat den. Ja, men vad kul. Hon har ett otroligt flyt idag, ser vi. Hon trivs i ringen. Verkligen. Om du vore Alnes och Merovic, tränare till Marianne Ahlborg, vad hade du sagt till henne nu? Ja, man måste ju säga någonting som boxarna kan utföra. Och jag vet ju och har sett Marianne där hon utför en mer kraftfull attackboxning. Hon måste hålla sig rörlig på väg in och förbereda sina attacker. Hon är lite för stillastående, så mer rörelse innan hon släpper iväg sina slag. Hon måste absolut komma närmare Malena. Amen. Och jag ska bara säga som en side note, prata lite med Ulf här, Agnes Alexion som tränare. Han sa, jag är inte Agnes pappa. Och jag sa, okej, okay, vad jag har fått det för? Han sa, det kanske är för att vi alltid är tillsammans. Så, okay då. Så ett ärligt misstag. Sista ronden, 69 kilo. Men nu det gäller för Marianne.
kommer Malena lite mer fram, och lite mer framåtlutad. Sista ron givetvis, hon vill göra saker. Ja. Är och det... här svarar Marianne upp. Passar Marianne bättre givetvis, ja, när Malena står på framfoten. Och Kermit Fredriksson ropar, jobba distans, jobba distans. Han vill ha tillbaka det. Det här är fascinerande hur man agerar som boxare. Hon har förstås väldigt mycket vilja och har haft ett bra flyt i första och andra ronden och vill här ge det sista. Och faller in i en halvdistans istället. Och det tackar ju Marianne för hon trivs där inne. Bra bakgrann. Nu kommer hon tillbaka lite grann. Ja, hon jobbar jättefint med sin främre hand där. Ja, och Marianne försöker ändå att ligga lite. Nu släpper hon inte utrymme. Hon ger inte utrymme för Malena längre, utan hon försöker att ligga lite närmare. Bra träff från Marianne där. Och båda ligger i samma vikt. Marianne är ju den kortare boxaren. Och Malena Hede har ju en väldigt upprätt rak stil, medan Marianne Ahlborg ligger lite mer framåtlutad och hopsjunken, riktig sluggerstilen får man säga. Ja. Ja, det är en mästerskapsrond får man säga. Ja, men det är alltid härligt att se en sista rond där det är, som är så här pass fartfylld. Träffar bra nu Marianne Ahlborg. Ja. Ser huvudet på Malena åker, men nu växlar Malena om och försöker ta i på alla möjliga sätt. Och hon är ju otroligt fysad. Hon hade en väldans tuff match, eller högt tempomatch igår, men hon såg knappt anförd ut efteråt, så att det är mycket gas i den här kärran. Väldigt bra tempo från båda två. Ja, hon har släppt Malena har släppt in Marianne här ordentligt i tredje ronden och klarar väl inte av att hålla distansen riktigt. Och det är förstås något som Marianne tar nytta av och jobbar på fint i sista ronden. Vilken match. Det här var en jättebra match tycker jag. Vilken jag får säga från Malena Hede, det känns som att hon tog den här matchen. Ja, utan tvekan. Två tydliga första ronder där. Och som jag sa tidigare, jag har sett Malena någon gång, men det här är nog ett av hennes bästa insatser. Jag tyckte hon boxades väldigt, väldigt bra. Ja. Och det är väldigt rutinerade tjejer båda två. De vill otroligt mycket. Marianne, som vi sa innan, hon gör ju detta på heltid nu. Ska bli intressant att se vad domarna säger. Delar domarsiffror? Ja, 3-2. Och det blir återigen Malena Hede. Och tog revansch för förra årets förlust mot just Marianne Ahlborg. Vad säger du, Mashid? Jag tycker det var helt rätt. Segrare. Malena hade två första fina ronderna. Och sen släppte hon in Marianne som tog för sig i tredje ronden. Så att... rätt segrare, men båda två förstås riktiga kämpar. Nu går vi över till herrarnas senior 56 kilo. Där vi har MBKs Alsalan Dastaparvar som möter från KFUM